tänkte att ikväll ska vi jobba med en Rättviks polska i D-dur. Och som vanligt så har jag gitarren stämd med D-bas. Så jag får ett fläskigt D-dur-akkord. Men jag tar och gör så att jag spelar låten en vända. Så att du får någon liten uppfattning om det är någonting som du vill lära dig eller inte. Sen när takten är slut efter åtta takter så är det en, två. En, två och tre och en, två och tre och en, två och tre och en och två och tre och tre och en, två och tre och en, två och tre och en, två. Och i det tempot så blir det nästan en julmelodi. ja. Men vi tar det sakta rakt igenom. Det är alltså D-dur-akkord, A7 och något E-moll här uppe. D-dur-akkord, A7. Fast det händer någonting i mitten där, men det struntar jag i. D-dur. G-dur. Och det här är faktiskt också ett G-dur-akkord.
man tar det så där. Men det hinner jag inte med när jag tar dem. Och så A. Och där gör jag bara en glidning. D, A och D. Alltså D. Sakta utan att prata så du får höra, och så spelar jag överdrivet tydligt och sakta. Thank you.
varför det är så svårt att spela sakta. Man hinner tänka för mycket kanske. Men jag tror att du har verktyg för att göra din version av den här låten. Det stämmer ändå. Och egentligen ville jag att det ska vara så här. Och jag spelar. Men sådana små, det behöver vi inte bry oss om. Det var i alla fall en posta från Rättvik. Och du ska lycka till med din version. Så är det. Vi ses när vi råkas. Hej då.